Lektion 1. Utforska lokala industrier. Jag upptäckte att HeatPay, jordbruk, fiske och turism har förblivit de viktigaste näringarna här. Det är fascinerande. Varje bransch verkar spela en betydande roll i den lokala ekonomin. Ja visst. Jag har hört att fiske är en viktig del av kulturen. Ja. Samhället är beroende av det för både mat och inkomst. Har du provat några lokala skaldjur? Det har jag. Räkorna jag åt tidigare var helt utsökta. Färska skaldjur är alltid en njutning. Hur är det med jordbruket? Vad odlas här? Många gårdar producerar frukt och grönsaker. Jordgubbar är särskilt populära. Jag älskar jordgubbar. Det måste vara givande att stödja lokala bönder. Ja. Att äta lokala råvaror hjälper ekonomin och säkerställer färskhet. Och så finns det turismen, som lockar besökare att njuta av alla dessa erbjudanden. Precis. Turister bidrar avsevärt till den lokala scenen. Jag förstår varför. Landskapet är hisnande och det finns mycket att göra. Vad är dina tankar om turismens inverkan på samhället? Även om det stärker ekonomin kan det också skapa utmaningar, som trångboddhet. Det är en giltig poäng. Balans är nyckeln till att bevara områdets charm. Har du stött på några intressanta lokala sevärdheter? Ja. Jag besökte ett fiskemuseum som visade upp regionens historia och tekniker. Det låter spännande. Att lära sig om det förflutna ger upplevelsen ett djup. Det gör det verkligen. Det fick mig att uppskatta det hårda arbetet bakom varje bransch. Lokala berättelser berikar vår förståelse för denna vackra plats. Jag håller med. Att utforska dessa branscher kan leda till en större uppskattning för samhället. Kanske borde vi ta oss mer tid att utforska lokala bondemarknader och festivaler. Det är en utmärkt idé. Låt oss fördjupa oss i vad som gör detta område unikt. Lektion 2. Boka din vistelse. Jag är så exalterad över vår kommande resa. Jag med. Har du funderat på var du ska bo? Ja. Det finns gott om webbplatser där du kan boka boende online. Det är sant. Vilka webbplatser föredrar du? Jag använder ofta webbplatser som erbjuder recensioner och användarfeedback. Det hjälper mig att välja klokt. Smart val. Vilken webbplats tycker du är mest pålitlig? Jag brukar åka till en som specialiserar sig på semesterbostäder. De har ett stort utbud. Det låter utmärkt. Tycker du att hotell fortfarande är ett bra alternativ? Hotell kan vara trevliga, men ibland känns de lite opersonliga, eller hur? Jag håller med. En mysig hyresbostad kan kännas mer som hemma. Precis. Dessutom erbjuder många hyresfastigheter kök. På så sätt kan du laga dina egna måltider. Det är en fantastisk funktion. Att äta ute varje måltid kan vara ganska dyrt. Sant. Och du kan upptäcka lokala marknader för färska ingredienser.
Jag älskar idén att laga mat när man reser. Har du någon specifik plats i åtanke? Jag tänkte att en stranddestination skulle vara perfekt för avkoppling. Det låter underbart. Tänk dig att vakna till havsutsikt varje morgon. Det skulle vara ett paradis. Vill ni leta efter boende tillsammans? Ja. Låt oss leta efter hyresbostäder med fantastisk utsikt och intressanta bekvämligheter. Och låt oss inte glömma att kontrollera avståndet till lokala sevärdheter. Bra poäng. Läget är nyckeln till en bra resa. Jag kan knappt vänta med att hitta det perfekta stället för oss. Lektion 3. Navigera i Europa. Jag anser att vi borde överväga hur transporter inom Europa kan hjälpa oss att utforska mer effektivt. Det är en bra idé. Det finns så många alternativ. Ja. Tåg, bussar och till och med lågprisflygbolag kan göra det bekvämt att resa. Jag har hört att tågresor i Europa är ganska trevliga. Har du upplevt det? Det har jag. Utsikten från tåget är enastående. Man kan se landskapet passera förbi. Det låter härligt. Vilka rutter skulle du rekommendera? Tåget från Paris till Amsterdam är särskilt naturskönt. Jag har alltid velat besöka Amsterdam. Hur är det med kollektivtrafiken inom städerna? De flesta större städer har effektiva tunnelbanesystem. De är lätta att navigera. Utmärkt. Det sparar tid och hjälper oss att undvika trafik. Precis. Dessutom är det ofta billigare än taxibilar. Finns det några särskilda städer som du tycker att vi borde prioritera att besöka? Jag föreslår Paris, Rom och Barcelona. Alla har sin charm och historia. Åh, det är fantastiska val. Jag längtar tills jag får smaka på de lokala rätterna. På tal om mat, borde vi också leta efter lokala matturer. Ja. En matrundtur skulle hjälpa oss att uppleva kulturen mer intimt. Vi kunde också träffa lokalbefolkningen och lära oss om deras kulinariska traditioner. Det vore otroligt berikande. Vad sägs om att hyra cyklar i vissa städer? Det kan vara ett roligt sätt att utforska. Vilken bra idé. Att cykla genom gatorna ger oss ett nytt perspektiv. Det är också ett utmärkt sätt att hålla sig aktiv under våra resor. Jag blir bara mer och mer exalterad över den här resan. Låt oss snart slutföra vår resplan. Ja. Ju för vi planerar, desto för börjar vårt äventyr. Lektion 4. Historiens hjältar. Det här är mästarna som hjälpte till att befria en kontinent. Ja. Dokumentären visade upp deras mod och uppoffringar. Jag blev förvånad över hur många liv som förändrades på grund av deras handlingar. Absolut. Dessa hjältar visade otroligt mod inför motgångar. Det är fascinerande att tänka på hur deras ansträngningar har format hela nationer. Ja, sannoliken. De kämpade inte bara för sig själva, utan för kommande generationer. Jag älskade delen om strategierna de använde i strid. Den taktiken var imponerande.
Det krävdes både intelligens och mod. Och låt oss inte glömma de allianser de bildade. Lagarbete var avgörande. Ja. Att samarbeta med andra gör ofta skillnaden mellan seger och förlust. Vem var din favorithjälte från dokumentären? Jag skulle säga att det var den unge ledaren som inspirerade så många att ansluta sig till saken. Han hade en fängslande vision. Hans tal väckte en längtan efter frihet. Den passionen är smittsam. Den visar hur en persons röst kan samla många. Jag uppskattade också berättelserna från de som i tysthet stödde hjältarna. De okända hjältarna förtjänar också erkännande. Deras bidrag var avgörande. Det är anmärkningsvärt att se hur historien ofta förbiser dem. Sant. Alla spelar en roll i viktiga händelser, stora som små. Jag hoppas att framtida generationer kommer att lära sig om alla dessa hjältar, inte bara de berömda. Det är viktigt. Deras berättelser tjänar som inspiration för alla som söker rättvisa. Låt oss dela det vi lärt oss med andra. Deras arv bör inte glömmas bort. Lektion 5. Vårens skönhet. Jag älskar våren. Blommorna blommar och allt känns levande. Jag med. Jag älskar särskilt våren med alla blommor som slår ut. Det är något magiskt med att se färgglada blommor överallt. Absolut. Det känns som att naturen vaknar upp efter en lång vinter. Har du en favoritblomma? Jag älskar körsbärsblommor. Deras fina kronblad är helt enkelt fantastiska. De är vackra. Jag tycker också om tulpaner. De finns i så många starka färger. Tulpaner är underbara. Har du någonsin varit på en tulpanfestival? Jag har inte, men jag skulle gärna vilja det. Det låter fantastiskt. Du borde definitivt uppleva det. Tulpanfälten är hisnande. Jag kan bara föreställa mig. Vilka andra vårtecken uppskattar du? Att se träden återfå sina löv är en favorit. Det känns uppfriskande. Ja. Och doften av färskt gräs är också uppfriskande. Det är det verkligen. Har du några våraktiviteter planerade? Jag funderade på att ordna en picknick i parken. Det låter härligt. En picknick omgiven av blommande blommor skulle vara perfekt. Vi kunde ta med våra favoritsnacks och njuta av solskenet. Jag är redan exalterad. Kanske kan vi bjuda in några vänner. Det är en utmärkt idé. Ju fler, desto roligare. Och vi kan spela lite utomhuslekar. Ja. Lite vänskaplig tävling skulle göra det ännu roligare. Våren är den perfekta tiden för glada sammankomster och skratt. Jag håller helt med. Låt oss ordna den här picknicken. Lektion 6. Morgonrutiner. Nåja, jag vaknar oftast runt 6:30 och går ut på en snabb joggingtur. Det är imponerande. Jag har hört att morgonträning kan sätta en positiv ton för dagen. Det gör det verkligen.
Den friska luften ger mig ny energi. Hur är det med dina morgnar? Jag brukar vakna lite senare, runt 7:00. Jag börjar med lite stretchövningar. Stretching är viktigt. Det förbereder din kropp för dagen som kommer. Jag håller med. Efteråt brukar jag äta en näringsrik frukost. Frukost är dagens viktigaste måltid. Vad äter du vanligtvis? Jag brukar njuta av havregrynsgröt toppad med färsk frukt. Det håller mig pigg. Det låter gott. Jag dricker ofta en smoothie full av grönsaker och protein. Smoothies är fantastiska. De är snabba att göra och väldigt uppfriskande. Precis. Föredrar du att träna på morgonen eller senare på dagen? Jag märker att jag är mer motiverad på morgonen. Det känns som att jag börjar på en bra ton. Det är en bra inställning. Vilka andra aktiviteter tycker du om? Jag gillar också yoga. Det hjälper mig att bli smidigare och lugnar mitt sinne. Yoga är underbart. Jag har provat det några gånger men behöver öva mer. Det borde du. Det kompletterar jogging väldigt bra. Kanske vi skulle kunna kombinera våra rutiner ibland. En joggingtur följt av yoga låter lockande. Jag älskar den idén. Det skulle vara ett roligt sätt att hålla sig aktiva tillsammans. Låt oss göra en plan. Konsekvens är nyckeln till att uppnå våra träningsmål. Absolut. Jag är exalterad över våra morgonsessioner tillsammans. Jag med. Tillsammans kan vi motivera varandra att hålla sig friska. Lektion 7. Det senaste inom teknik. Har du sett de nya smartphonerna? De är fullpackade med fantastiska funktioner. Det har jag absolut. Bara kamerorna är otroliga. Ja. Vissa av dem har flera objektiv för fantastiska bilder. För att inte tala om nattläget. Den kan ta bilder på ett fantastiskt sätt i svagt ljus. Det förändrar allt. Jag älskar att ta bilder på natten. Samma här. Det gör kvällarna ute mycket roligare. Har du provat att kontrollera videokvaliteten på dessa modeller? Det gjorde jag. 4K videoinspelningen är helt imponerande. Tänk dig att fånga dina resor i så hög detalj. Det skulle kännas som att ha en professionell kamera i fickan. Vilka andra funktioner fångade din uppmärksamhet? Batteritiden är fantastisk. Vissa telefoner kan hålla hela dagen vid flitig användning. Det är viktigt. Ingen gillar att batteriet får slut i ett avgörande ögonblick. Precis. Och många modeller har nu stöd för snabbladdning. Jag märkte det. Bara några minuters laddning kan ge dig timmars användning. Det känns som ett sådant framsteg. Tekniken utvecklas så snabbt nu för tiden. Det är det verkligen. Har du någon favoritfunktion bland alla dessa innovationer? Jag gillar ansiktsigenkänning. Det ger ett lager av bekvämlighet och säkerhet. Och jag håller med. Det känns futuristiskt, nästan som en sci-fi-film.
Det gör det. Skulle du kunna tänka dig att uppgradera din telefon snart? Jag är frestad. Med alla dessa nya funktioner är det svårt att motstå. Kanske borde vi titta närmare på några modeller. Det låter som en plan. Låt oss undersöka vad som passar oss bäst. Jag ser fram emot vårt smartphone-äventyr. Jag med. Så många spännande alternativ väntar oss. Lektion 8. Förstå antitrustlagen. Har du hört talas om företaget som stämde i amerikanska domstolar enligt Sherman Antitrust Act? Ja. Det skapar en hel del uppståndelse i näringslivet. Vilka är detaljerna? Företaget hävdar att dess konkurrenter ägnar sig åt olagliga metoder. Det låter allvarligt. Sherman Antitrust Act gör det olagligt för alla företag att begränsa handeln. Precis. Den är utformad för att främja rättvis konkurrens. Har du läst om de specifika anklagelserna som företaget framfört? Det har jag. De påstår att deras konkurrenter samarbetar för att avtala priser. Prisöverensstämmelser kan allvarligt skada konsumenterna. Det är avgörande att ta itu med sådana problem. Definitivt. Om det bevisas kan det leda till betydande påföljder för dessa företag. Jag undrar hur det här fallet kommer att påverka marknaden i stort. Det kan skapa ett prejudikat för hur liknande fall hanteras i framtiden. Det skulle kunna förändra affärslandskapet helt och hållet. Precis. Företag kommer att behöva vara mer försiktiga med sina strategier. Det verkar vara en bra tid för företag att omvärdera sina metoder. Jag håller med. Transparens kommer att vara avgörande för att upprätthålla konsumenternas förtroende. Finns det några andra företag inblandade i den här tvisten? Ja, ett fåtal stora företag namnges som svarande. Det ska bli intressant att se hur de svarar. Definitivt. Deras försvarsstrategier kan vara lika övertygande som anklagelserna. Tror du att allmänheten kommer att stödja kärandens fall? Det beror på hur väl bevisen presenteras. Den allmänna opinionen kan påverka resultaten. Det är en bra poäng. Media kommer att spela en betydande roll i att forma uppfattningar. Oavsett resultatet kommer det säkerligen att bli ett historiskt fall att följa. Lektion 9. Grunderna i träning. För att utveckla konditionen är det viktigt att utföra träning som höjer pulsen. Absolut. Aktiviteter som löpning, cykling eller simning är utmärkta val. Jag tycker om att springa, särskilt när jag kan utforska nya stigar. Det låter uppfriskande. Har du någonsin provat en cykelgrupp för extra motivation? Jag har inte, men det kan vara kul. Att träna med andra ger ofta mer energi. Absolut. Jag älskar grupplektioner. De kan vara ganska engagerande. Vilka typer av klasser tycker du mest om? Jag tycker särskilt mycket om zumba. Det kombinerar fitness med dans, vilket är jättekul. Det låter verkligen roligt. Dans och träning i ett och samma pass är en perfekt kombination. Hur är det med dig?
Föredrar du ensamträning eller gruppträning? Jag gillar en blandning. Ibland behöver jag motivationen från en grupp, men andra gånger föredrar jag mina sololöpningar. Variation är nyckeln. Det gör träningspassen intressanta. Tror du att det finns en specifik tid för konditionsträning för att se resultat? Experter rekommenderar minst 150 minuter varje vecka med måttlig aktivitet. Det verkar hanterbart. Vi skulle lätt kunna dela upp det på flera dagar. Precis. Och kom ihåg att värma upp ordentligt innan du börjar träna. Bra poäng. Uppvärmning minskar risken för skador. Det är trots allt konsekvens som ger framsteg. Ja, visst. Låt oss göra en plan för att införliva en blandning av aktiviteter den här veckan. Jag gillar den idén. Vi kan hålla varandra ansvariga. Tillsammans kan vi uppnå våra träningsmål samtidigt som jag har roligt. Lektion 10. Att minnas vår historia. Jag såg en dokumentär som beskrev hur luften var tät av rök och hur männens rop fyllde gatorna. Det låter intensivt. Vilken händelse diskuterade det? Det handlade om ett avgörande slag i vår historia. Scenen var nästan surrealistisk. Jag kan bara föreställa mig. Spänningen måste ha varit påtaglig. Absolut. Luften fylldes av ljudet av skottlossning och kaos. Att höra sådana beskrivningar kan väcka historien till liv på ett levande sätt. Ja. Det gör det mer relaterbart och förståeligt för de uppoffringar som människor gjorde. Inkluderade de några personliga berättelser från de som upplevde det? Det gjorde det. Personliga berättelser gav en inblick i känslorna på den tiden. Det ger berättelsen djup. Det omvandlar statistik till mänskliga erfarenheter. Precis. Det visade mod och den rädsla som individer mötte dagligen. Jag håller med. Har du någonsin besökt några historiska platser med anknytning till den här händelsen? Det har jag. Att besöka ett gammalt slagfält kan vara överväldigande men ändå lärorikt. Jag kan bara föreställa mig att stå på en plats där historien utspelade sig på det sättet. Det ger en onekligen ett perspektiv. Att reflektera över det förflutna kan hjälpa oss att uppskatta våra nuvarande friheter. Ja, historien lär oss värdefulla lärdomar om motståndskraft och enighet. Vad anser du vara den viktigaste lärdomen från sådana händelser? Jag tror att det är viktigt att förstå vår historia för att förebygga framtida konflikter. Det är ett kraftfullt budskap. Det är avgörande att vi minns och lär oss av vårt förflutna. Sannoliken. Vi är skyldiga dem som kom före oss det. Lektion 11. Navigera språkbarriärer. Jag har haft några intressanta möten på grund av språkbarriären. Jag kan relatera. De där ögonblicken kan vara både roliga och frustrerande. Definitivt. En gång beställde jag av misstag en rätt som jag trodde var något helt annat. Vad förväntade du dig att beställa? Jag försökte få en enkel tallrik pasta, men istället fick jag friterade insekter. Nej.
Det måste ha varit en överraskning. Hur reagerade du? Jag skrattade, men jag undrade också hur jag skulle hantera det. Vad gjorde du med rätten? Jag tog ett djupt andetag och bestämde mig för att prova det. Det var förvånansvärt gott. Det är modigt. Jag kanske var för rädd för att försöka. Allt handlade om äventyret. Har du haft en liknande upplevelse? Ja. När jag reste till ett annat land ville jag be om vatten. Det låter enkelt nog. Man skulle kunna tro det. Istället bad jag av misstag om en varmkorv. Hur gick det till? Jag uttalade ordet fel. Försäljaren såg väldigt förvirrad ut. Jag kan tänka mig. Blev det en varmkorv istället för vatten? Ja. Det var inte vad jag hade tänkt mig, men jag bestämde mig för att njuta av det. Ibland är det dessa misstag som skapar de bästa historierna. Precis. De påminner oss om att omfamna det oväntade. Språkbarriärer kan också leda till unika kontakter. Det är sant. De mötena skapar oförglömliga minnen. Så nästa gång får vi bara följa med strömmen. Absolut. Varje missförstånd kan leda till nya äventyr. Och vem vet? Vi kanske upptäcker ännu fler läckra överraskningar. Lektion 12. Upptäck lokal konst. Har du hört talas om den nya konstinstallationen i parken? Den är vacker. Vad tycker du om det? Jag tycker att det är ett fantastiskt tillskott till samhället. Konst ger liv åt platser. Åh, jag har också hört talas om det. Konceptet låter fascinerande. Ja. Jag tror att den fokuserar på natur och hållbarhet. Det är ett så viktigt tema. Det uppmuntrar människor att uppskatta miljön. Precis. Jag älskar hur konst kan förmedla djupa budskap. Borde vi kolla in det efter kaffet? Det låter som en jättebra idé. Jag är nyfiken på att se det i verkligheten. Jag kan knappt vänta med att ta bilder. Jag tror att det kommer att se fantastiskt ut. Ta med kameran. Att fånga konst i en naturlig miljö kommer att vara underbart. Absolut. Jag älskar att kombinera kreativitet med naturen. Har du någonsin deltagit i en konstverkstad? Jag har inte, men jag skulle gärna vilja. Att skapa konst verkar vara ett fantastiskt sätt att uttrycka sig. Det är det verkligen. Kanske kan vi hitta en lokal klass att gå med i. Det vore fantastiskt. Att lära sig något nytt är alltid spännande. Dessutom kan vi förena våra kreativa energier. Tänk vad roligt vi kan ha. Vem vet vilka mästerverk vi kan skapa? Låt oss inte bli för ambitiösa. Att börja med skisser kan vara klokt. Sant. Lite övning innan man skapar mästerverk låter som en plan. Låt oss nu gå vidare till installationen och få lite inspiration. Lektion 13. Helgäventyr.
Vad sägs om att vandra nästa helg? Väderprognosen ser perfekt ut. Det låter som en underbar idé. Jag älskar att spendera tid utomhus. Prognosen förutspår solig himmel och milda temperaturer. Perfekt vandringsväder. Det är det verkligen. Har du någon specifik stig i åtanke? Jag tänkte på den vid Green Valley. Den erbjuder fantastisk utsikt. Jag har hört mycket gott om den leden. Den är ganska populär, eller hur? Ja. Och det av goda skäl. Landskapet är hisnande längs vägen. Vilken svårighetsgrad har leden? Det anses vara måttligt, så det borde vara hanterbart för oss. Perfekt. Jag vill njuta av vandringen, inte kämpa mig igenom den. Precis. Vi kan ta god tid på oss och njuta av utsikten. Borde vi packa en picknick att njuta av på toppen? Det är en utmärkt idé. En picknick med utsikt låter härligt. Jag kan laga smörgåsar och snacks. Jag tar med lite dryck. Kanske lemonad. Det skulle vara uppfriskande. Det kommer att komplettera smörgåsarna fint. Tycker du att vi borde bjuda in andra att vara med? Jag tror att det kan vara kul. Ju fler, desto roligare. Jag skickar ett meddelande till våra vänner. Låt oss hoppas att de är lika taggade på vandring som vi är. Om de inte är det, kan vi alltid fira vårt äventyr ensamma. Sant. Jag kan inte vänta med att uppleva den friska luften och det vackra landskapet. Det kommer att bli en fantastisk flykt från våra vanliga rutiner. Lektion 14. Sanningen om trendditer. Har du märkt hur nya modediter blir populära då och då? Ja, det har jag. Det är intressant hur snabbt trender kan förändras inom hälsovärlden. Men många av dessa diter är ofta osäkra. Det är ett allvarligt problem. Vissa diter kan göra mer skada än nytta. Precis. Jag läste om juicerensningstrenden. De kan vara extrema. Hur kan man leva på enbart juice under en längre tid? Det är inte hållbart. Kroppen behöver ordentliga näringsämnen från fast föda. Jag håller med. Hur är det med ketogendiet? Det är väldigt populärt nu. Ja, men för vissa människor kan det leda till hälsoproblem som näringsbrister. Det är en allvarlig nackdel. Balans är avgörande i en hälsosam kost. Har du hört talas om kålsoppdieten? Ja. Tanken på att bara äta kålsoppa låter intetsägande och ohälsosamt. Väldigt intetsägande. Det är svårt att tro att någon skulle kunna hålla ut med det länge. Och vad händer när de återgår till vanlig mat? Precis. De går ofta upp i vikt igen snabbt. Jag tror att måttlighet är nyckeln. Att äta varierat är avgörande för hälsan. Absolut. Hur är det med de diter som lovar snabba resultat? Snabba resultat är ofta för bra för att vara sanna. Hållbara förändringar tar tid.
Bra sagt. Varje kropp är unik, så det finns ingen universallösning. Precis. Det är bäst att rådfråga en sjukvårdspersonal innan man gör drastiska förändringar. Ja. Jag tror på att fokusera på hälsosamma, balanserade måltider istället för att följa trender. Lektion 15. Övergången till gymnasiet. När man är klar med grundskolan börjar man på gymnasiet. Ja, det är en betydande övergång. De flesta eleverna på gymnasiet är både glada och nervösa. Absolut. Det markerar ett nytt kapitel i deras liv. Miljön är helt annorlunda. Jag minns att jag kände en blandning av spänning och oro. Gymnasiet kändes så stort. Absolut. Det kan vara överväldigande med så många nya ansikten och klasser. Tyckte du att det var lätt att få vänner på gymnasiet? Överraskande nog gjorde jag det. Att gå med i klubbar hjälpte mig att få kontakt med andra. Det är en bra strategi. Fritidsaktiviteter kan vara fantastiska för att träffa människor. Ja, och de leder ofta till varaktiga vänskaper. Hur är det med dig? Hur anpassade du dig? Jag var blyg i början, men att gå med i teaterklubben hjälpte mig att bryta mig ur mitt skal. Det är fantastiskt. Drama kan vara ett bra sätt att bygga upp självförtroende. Det var det verkligen. Det lät mig uttrycka mig på sätt jag aldrig förväntat mig. Trivdes du med kurserna du tog på gymnasiet? För det mesta. Jag älskade min litteraturlektion. Att läsa och diskutera böcker var roligt. Litteratur är ett fantastiskt ämne. Det öppnar upp så många perspektiv. Jag håller med. Vilka ämnen tyckte du var mest intressanta? Jag var ett fan av vetenskap. Att utforska hur världen fungerar fascinerade mig. Det låter spännande. Hade du något favoritprojekt inom naturvetenskap? Ja. Jag byggde en modell av solsystemet. Det var utmanande men roligt. UAU. Det låter imponerande. Gymnasiet introducerade oss till så många nya ämnen. Ja, och de erfarenheterna formar våra intressen för framtiden. Jag känner att gymnasiet förbereder oss för nästa steg i livet. Definitivt. Det lägger grunden för vår akademiska och personliga utveckling. Lektion 16. Att hantera livet effektivt. Jag kan relatera till det. På sistone har jag prioriterat mina uppgifter och satt gränser. Det var underbart att höra. Hur har det fungerat för dig? Helt okej. Att officiellt inse att jag inte kan göra allt har varit befriande. Jag förstår helt. Att sätta gränser är avgörande för den mentala hälsan. Precis. Jag brukade ta tag i alldeles för många projekt samtidigt. Det var överväldigande. Jag var i samma sits. Vilka strategier har du implementerat för att hantera din tid? Jag började använda en planerare för att planera mina dagliga uppgifter. Det ger mig ett tydligt fokus. Det låter effektivt. Jag föredrar digitala verktyg för uppgiftshantering. Digitala verktyg är fantastiska.
Har du någon favoritapp? Ja. Jag älskar att använda en app som låter mig kategorisera uppgifter efter prioritet. Det är smart. Att prioritera kan bidra till att minska stress avsevärt. Jag avsätter också tid för pauser. Vila är avgörande för produktiviteten. Absolut. Att ta pauser hjälper till att bibehålla energinivåerna under hela dagen. Har du märkt några förändringar i din produktivitet sedan du gjorde dessa justeringar? Ja. Jag märker att jag är mer fokuserad och mindre benägen att bli distraktionerad. Det är fantastiskt. Jag har upplevt liknande förbättringar. Det känns givande när man klarar av de uppgifter man gett sig själv. Ja, verkligen. Att fira små framgångar håller motivationen hög. Låt oss sluta en pakt om att fortsätta stötta varandra på den här resan. Det skulle jag gärna vilja. Tillsammans kan vi dela tips och uppmuntra varandra. Vårt engagemang för att prioritera uppgifter och gränser kan leda till större framgång. Lektion 17. Sommarplaner. Jag tror definitivt att vi borde gå på vandring i helgen. Det vore toppen. Lederna är vackra den här tiden på året. Och vi kan köpa lite glass efteråt också. Glass är den perfekta efterrätten efter vandringen. Vilka smaker föredrar du? Jag brukar äta choklad. Det är fylligt och mättande. Klassiskt val. Jag brukar tycka om fruktiga smaker, som hallon eller mango. Det där är uppfriskande. Kanske kan vi hitta ett ställe som erbjuder båda. Bra idé. Jag har hört talas om den här lokala butiken som har unika smaker. Unika smaker. Nu är jag nyfiken. Vilka smaker erbjuder det? De har lavendelhonung och grönt te. De låter ljuvliga. Jag skulle gärna vilja prova lavendelhonungen. Den verkar så sofistikerad. Det gör det. Vad sägs om att vi gör en lista över saker att ta med till vandringen? Utmärkt plan. Vatten och snacks borde absolut finnas med på listan. Ja. Jag föreslår att du packar några granolabars och frukt. Perfekt. Och glöm inte solskyddsmedel. Det blir ganska soligt på lederna. Håller med. Jag skulle föredra att inte bli solbränd när jag vandrar. Och en hatt. En bra hatt kan skydda dig från solen. Bra förslag. Jag har en hatt med bred brätte som jag ska ta med. Fantastiskt. Vår dag låter som att den kommer att bli både aktiv och härlig. Jag kan knappt vänta. Vandring och glass är en fantastisk kombination. Låt oss göra det till en minnesvärd dag fylld med skratt och glädje.